Så säger vi god morgon, Conny. God morgon, Carl. Ja, det är ny vecka. Ja, det är ny folkbildningsvecka. Så är det också, ja. Mm, det är speciellt nu. Nu är det hyfsat speciellt, ja. Som, ja. Nej, det, som det har varit ett tag nu. Och det blir bara mer och mer speciellt för varje dag som går. Ja. Det händer massor med saker. Det gör det ju. Ja, men vi sparkar väl igång och säger att det är den 16 oktober 2023. Det är ny vecka och nya vecka börjar med måndagsmyset. Sådär. Och fantastiskt, vilken utveckling. Det blir jätte dramatiskt i svenska medier på ett konstigt vis, men många är fortfarande där och säger, varför säger de inte som det är, som allting bara säger rakt ut. Ja, men vad har vi sagt egentligen om det här? Har man opinionen, vi har sagt att det är en stor elefant. Har man opinionen med sig, ja, då kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig, kan man inte göra någonting. Så om folk inte förstår vad som är problemet, ja, det blir det kaos när man försöker informera dem. Mycket på en gång. Det är så. Ja. Men jag hade väl också tyckt det var jättetrevligt om man bara kunde lägga ut allting och folk fattar på stöpet. Ja. Då är man bra och korttänkt om man tror att det fungerar. Ja. Men tänk vad roligt att det varit om man hade kunnat liksom bara säga så här, men bankerna gör pengarna ur luften. Ja, och så alla bara, okej, får vi lösningen? Och sen så här, men, ja, då får man, ger man en lösning så här. Så alla bara, ja, så gör vi bara. Ja, ja, men efter 10 års erfarenhet kan jag säga att det fungerar inte så. Du har ju lite längre tid än då, så du kan också konstatera att det funkar fan inte så. Hur gärna man är. Nej, men eller hur alltså. Om det dessutom handlar om så att säga, en situation där man har en part som verkar utan att synas och som hela tiden drar nytta av att, ja, folk tror att det här är någon form av system som är, ja, av godo för allmänheten. Ja, du vet inte, ja, jag om det är liksom, hur ska man veta vilka som är för och emot? Eller måste man kanske, hur ska man ta reda på det? Genom att låta det spelas ut kanske. Kanske det kanske. Genom att låta det visas, ja, ut. Men du, om man säger så här att det spekuleras mycket om, man pratar ju om att den djupa staten hade en 16-årsplan där, och det skulle då vara, ja, storleks... Börja med Obama. Ja, just det, precis. Men var inte det lite konstigt gjort av dem då, att de tog en sån konstig typ med, ja, med alla fel på nästan, man? Alla fel du kan hitta, några till. Men är det inte lite så? Jo, tycker jag. Ja. Det var väl inte liksom den amerikanska kärnfamiljen det där direkt? Nej. Det krävdes ett jävla arrangemang för att få fram den bilden. Mm. Den bilden är ju vad som har förmedlats. Fan. Ja. Och det här var ju bakända där vid Resco och Chicago och de här grejerna. Det var jättekonstigt. Men det kan ha varit planerat alltså. Med att utsluta. Han fick ju Nobelpriset tämligen snabbt alltså. Han fick det för bedrövligt jävla fort ju. Så redan då var det konstigt. Det ser ännu märkligare ut i backspegeln. Ja, eller hur? Ja. Verkligen. Och sen kommer Donald Trump efter Obama. Och då verkar det precis som man bara, ja, arrangerade scenen liksom. Det var massa såna här satt, ja, upp rekvisiten. Ja, precis alltså. Så att det skulle bli tydligt vad som kom sen, ordentligt. Efter Donald Trump, när han gick på paus då. Mm. När underlivsporslinet trädde in i bilden som resident. Mm. Det var konstigt. Det är bara konstatera att optiken borta i USA, men de fick Trump i 4 år. Mm. Och allting blev bättre för de flesta. På alla plan liksom det. Och sen så fick de
Biden efter det. Mm. Det som blir sämre för allt alla. Och det blir krig överallt. Men det blev liksom tydligt då på något vis. Det blev tydligt, ja. Mm. Det kan man säga. Det var liksom en pedagogik som gick ut på att förmedla en bild av en given utveckling som blir en konsekvens av det här systemet med de här korrumperade institutionerna. Mm. Det finns en, liksom en pedagogisk röd tråd i det här på något vis. Alltså. Tycker jag. Ja. Och det är ju som jag har sagt innan, som människa så har du två alternativ. Antingen så räknar du ut vad som händer där framme, givet den information du har där. Mm. Om du inte gillar det så gör du något annat här nu då, så du slipper det där borta. Och ser du inte det så får du genomlida det. Ja. Och lära dig den mer hårda vägen. Mm. Och det finns inte mycket som skänker erfarenhet så som egen upplevelse. That's it. Men om vi nu har ett problem med den här djupa staten som Wille Magrell har känt till vid ett tillfälle i alla fall. Ja. När han skrev en artikel i Sydsvenskan där. Mm. Sen har det gått lite smått med den saken. Efter det. Ja, men det får man ju förstå eftersom man anser dem vara omöjliga att besegra. Ja, ja, precis. Det tror fan att man inte säger något mer så. Ja. Men man måste nog ha planlagt det som så att människor, ja, i hela världen faktiskt, framförallt kanske i USA, måste faktiskt få en bild av hur infiltrerad den amerikanska statsapparaten faktiskt är då. Och vilka är de här spelarna bakom där? Ja, det är ju uppenbarligen nu, om man kommer så långt i amerikanska medier, att det är ju inte så mycket Rothschild längre, det är det inte. Och ja, det sådär. Jag behöver lite innan. Mm, jag har ju det. Jag har ju det. Soros är med, Hillary Clinton. Soros är populär, vet du, i USA. Och Obama naturligtvis. Mm. Ja. Mm. Och Soros, på tal om planer och lång planläggning. Och var det 98? Han gjorde sin famösa intervju med... Ja, 60 minutes var det, va? Ja, det var han. Ja, för nu var 98. Det är ganska länge sedan, 25 år. Mm. Ja. Och under Donald Trumps tid, när man de här första 4 åren och satt igång allt det här, då fick han ju göra en massa saker, och befolkningen såg ju faktiskt att ekonomin växte, fast det var i det här jävla taffliga systemet liksom. Och ja. Jag satt igång saker då som folk såg på en gång att det här avbryter man rakt av sen. Mm. Optiskt kan man säga. Ja. Ja, det var ju speciellt alltså. Och folk började ju förstå att det här var ju något jävla märkligt med hela upplägget alltså. Och om man säger så här, 2015 var det väl inte något sån här kalasläge, eller 14, 13, sådär, och börja tjafsa om. Då var det inte så lätt att komma fram med det här alltså. Och jag tänkte ju i mitt stilla sinne, det kommer ju bara att, det här med valet här, det kan man ju ta lätt här 2016 och förklara att det, här har de fuskat hela tiden. Då var jag ju rätt övertygad om att det var så att säga fuskat åt andra hållet. Men man kan ju säga så här, de kanske tog bort så mycket röster som behövdes för att det... Ja. Det är väl inte möjligt. Så hade jag gjort det, om jag hade kunnat. Det måste vara det smidigaste. Whatever. Hur fan de här borsa ord spelar roll. Mm. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Och nu när de har problem med kongressen och allting. Stackarna. Ja, när det bråkar loss i Mellanöstern samtidigt också. Jävla osist. Ja, faktiskt. Ja. Mm. Och det här med kongressen alltså. Är inte det lite slumpigt? Ja, hur går det med betal? Hur går det med alla bistånd som USA betalar ut och så här då? Ja, alltså vad ska man säga? När utbetalningsmyndigheten är stängd så är den ju det. Ja, faktiskt alltså. Mm. Och nu verkar det väl som att Jim Jordan är lite på banan för det där, men ja, man vet ju inte. Vi får väl se hur det här spelar ut, så som sagt. Det lär vi få. Vad ska vi veta?
Och de här organisationerna, alltså med WHO och WF och amerikanska kongressen betalar dem. Men det är de som styr allting ändå. Ja, visst. Det är de som bestämmer. Ja, faktiskt. Alltså, det är open society. Ekonomi, den som håller ekonomin kontrollerar nästan ingenting. Ja. Open society, ja. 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 Det är inte så långt bort i Daniel Sachs. Nej, jag tänkte ju säga de här Open Society i Soros. Det är inte så långt bort till Ungern då heller. Och nej. Det är ju från andra världskriget. Nej, men det är ju inte det. Nej. Faktiskt, alltså. Och det där knyter ju ihop med det som händer i Mellanöstern. Ja, ordentligt alltså. Är det inte konstigt? Nej. Nej. Det är det inte. Men många upplevde det jävligt konstigt, tror jag. Det är verkar som det. Verkar som det. Ja. Och ja, det var val igår i Polen, hör du det? Men ja, det var men jätteproblem där med det här valet tydligen. Jaså, det var ju oväntat. Det var man inte med på. Mm. Oppositionen vann, eller? Ja, han Donald Tusk där. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det. Vi får väl se helt enkelt. Det får vi göra, ja. Mm. Man kan ju konstatera att Polen är en ganska viktig spelare i det som håller på med. Mm. Har ju varit ganska länge genom Europas historia. Det ligger ju trots allt. Det ligger. Det gör ju det. Ja, det är ju lite så. Det var vi ju inne i alla andra arealer. Det är precis, ja, exakt. Var ligger den? Ja. Det spelar ingen roll vad man kallar dem. De ligger där de ligger. Ja. Och nu när det blir krig då. Hur går det med det här med transgenderkriget? När ska de rycka in i uniform alltså då? Är inte det lite kränkande? Kan man tycka. Kan man tycka. Faktiskt. Ja, man kan ju tycka det faktiskt. Ja, men om inte de tycker det så är det inga problem. Men det, man kan ju tänka sig att de kanske tycker. Ja. Det är ju inte de minst lättkränkta människorna i hela universum. Som jag uppfattar att det är. Nej. Det där är ofta syftas ganska störda människor till det här. Det är inga sällan lyckliga människor i alla fall. Det är inte min uppfattning. Nej, vad var han sa? Vad var det Tucker Carlson sa? Va? De har dåligt sexliv. Inte fräckt att dra till sådär bara. Å andra sidan, vad fan? Ja, om du nu kan pendla mellan kön och sådär och ha där, då borde du ha ett underbart sexliv. Du kan ju fan hålla på med det här hela tiden. Ja. Eller? Ja, jag vet inte. Ja, men jag vet inte riktigt. Ja, det känns som att rågångarna i logiken är lite oklara när det gäller. Jag har jävla svårt att greppa det där eftersom jag är oerhört begränsad i min egen sexuella identifikation. Jag tycker mindre den här idévärlden just om den egna sexualiteten. Den är rätt ödslig liksom. Det är bara som det är. Ja, liksom. Kan man säga. Alltså, vissa ingångsvärden är vad de är, kort sagt. Så, och då blir det massa konsekvenser av det. Men så. Ja. Faktiskt. Vi börjar med att tacka efter den här lilla sväviga ingressen då, lite flytande så här. Så börjar vi med att tacka för allt ni gör. Det är fantastiskt och det ni märker själva, det är liksom det skjuter ditåt och så flammar upp ditåt och det blir massa såna här konstiga grejer. Kan det vara en tanke med allt det här? Det kan det vara, och inte bara det. Vi får hoppas att det är det. Ja, det får vi göra faktiskt. Men det vet jag inte alltså. Nej. Sådär alltså. Men många sakerna är ju så att säga sammantaget på det viset att de går ju faktiskt att sätta i relation till varandra också. För att göra de gör ju det mer och mer och mer faktiskt. Ja. Men och man kan väl bara konstatera antingen är det en tanke bakom det här eller så är det slump.
Vad finns det ens ett tredje alternativ? Det tror jag inte. Nej, antingen finns det en tanke eller så finns det ingen tanke. Ja, faktiskt. Man hamnar liksom där till slut. Ja, det är väl konstigt. Ja, det är oerhört märkligt. Jag tycker det är märkligt. Jättekonstigt. Ja. En annan sak, ursäkta, att jag gäspar det här. Jag var uppe 2 i natt faktiskt. Ja. Att tänka sig att det här slog in redan nu. Ja, vi skulle tacka var det ju. Just det. Ja, kära ni. Idag räcker inte superlativerna. Det är röd oktober, det är ny vecka. Den blir mer händelserik än förra veckan. Och då var det ändå en del rätt märkliga tilldragelser förra veckan, måste man säga. Det går inte att klaga på innehållet där. Hur går det egentligen för Ukraina där? Ja, enligt Simon Hör så är det totalt kört och har varit länge. Och det är en ren mediebluff där borta nu. Ingen annat överhuvudtaget. Har vi varit inne på det här? Ja, du har sagt det någon gång, men jag har inte hållit med. Jag tänkte, nej, så jävliga kan det inte vara. Nu, nej, exakt alltså. Ja, fan alltså, konstigt. Men då blir ju också frågan om det är så det är borta. Hur fan är det i Mellanöstern då? Hur vet vi det? Hur vet vi det? Det visar sig på något vis att det här med Israel där och den här vedeldningsföretaget de ska ta vid nu. Ska vi tacka snart? Kommer jag aldrig till att vi tackar. Jo, ni ska ha tack. Ni ska ha ett tack. Nu gör ett fast ni ska tack. Ha världens största tack allihop som det står ut med oss och lyssnar med. Och tack för vad ni gör och tack för att ni var stora. Ja. Ett sociala nätverk och på nätet. Ja. Får folk att resa sig upp ur de intellektuella sofforna. Det är bara så alltså. Det är bara harva på. Det finns inget annat. Nej. Nu gör inte det. Och ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon, naturligtvis. Och det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja. Nej. Ja, det är väl fasen om att det fördjupas. Om folk inte lär sig något och behöver, kan kommunicera själva, då är du helt bortkastad. Ja, det är ju det som är grejen. Det är folkbildningen hela tiden. Utan förändringen hos individen kan samhället inte utvecklas. Det duger inte att säga som det är rakt av alltså. När mottagars är inställd på en helt annan frekvens. Eller ett helt annat frekvensband alltså. Ja visst, de förstår ju inte ens orden. Det är samma språk vi pratar. Ja. Ja, jag vet inte. Det är jävligt märkligt alltså. Och det här går ju i varandra väldigt mycket nu. Ni märker själva här. Det verkar ju, det var ju en senator som var trädde fram nu angående det här valfusket i Arizona. Det blev ju inte så bra. Det blev säkert inte, men nu vet jag inte riktigt vad du pratar om faktiskt. Jag inte... Ja, det var en senator som ställde upp där på någon intervju som fanns. Ja, okej. Ja. Och ja, väldigt märkligt det här. Det verkar liksom som att nu är det liksom jättenära att någonting brister någonstans. Alltså. Ja, alltså det är helt förvånansvärt att det inte har gjort det. Och den enda anledningen där till, det kan inte vara något annat än att det är tänkt att det ska göra det riktigt. Ungefär så, ja. Men det är fortfarande otroligt svårt att se hur det här skulle bära sig ända fram till, alltså, presidentkampanjen. Till november nästa år. Alltså, shit alltså. Nej, det kan jag. Ja, då blir jag jävligt överraskad. Det måste jag erkänna. Ja. Men å andra sidan så vet man ju inte heller. Det kommer ju, sådana saker som vi vet om kommer ju nu alltså. Och som innebär förändringar. Man sätter upp pjäser, man gör olika insatser. Har du kollat på den här filmen? Jag somnade när jag försökte kolla på den 2 gånger. Nej, Sven, ja, jag gjorde det faktiskt. Jag förstår att du somnade. Du fick inte ut något av den? Nej, det kan nej. Det är faktiskt inte den vålängen höjd. Alltså, det enda man kan få ut, man kan ju tänka sig då att
Ja, det kan ju vara en varning till dessa kommunala tjänstemän att folk kanske blir lite sura på dem. Mm. Som de har hållit på. Och håller på. Mm. Och speciellt när folk börjar fatta mer om vad de faktiskt gör. För det är inte de som fattar först. De som sitter fast där. Det är det inte. Och de flesta av dem förstår alldeles för lite för vad de positioner de har igen. Ja, men så kan man säga. Så, ja. Mm. Absolut. Så är. Och de få som vet tillräckligt mycket för att faktiskt ha dem. Ja, de säger ju ingenting. Så det är jäkligt dåligt att de sitter där. Ja. Det är speciellt alltså. Ja, vi kan börja med lite lågnivåskojsan då, då. Och då visade det sig då att Ortis, alltså i Ortviken, SCA, alltså fabriken där, Renewcell där. Och för ett antal veckor sedan så började det komma upp alltså negativa artiklar om den här vdn Patrik där alltså. Mm. Det där är ju konstigt. Märklig historia. Och nu är det alltså nu är det alltså bestämt att nu ska han gå, alltså den här Patrik Lundström då. Läsat från någon från Mediamarkt. Ja. Och det var jättekonstigt där, för Mediamarkt de la ju igen där, vet du, i Birsta. Nej, det vet jag inte. Jo, men det gjorde de sådär. Ja, det tror jag. De bytte namn på hela grejen. Okej. Okay. Ja, så det var lite speciellt. Jo, alltså ärligt talat, jag vet inte ens riktigt vad Mediamarkt är. Det är sådana elektronikföretag och hem... spisar och tvättmaskin. Butik. En butikskedja alltså. Ja. Alltså de bytte namn ut i Birsta, som alltså ett köpcenter utanför. Mm, okej. Okay. Där Wallenberg hade affär. Det hade de. En klädesaffär hade de där. Med betoning på hade. Men det var inte länge de hade det heller. Nej, men de hade... Nej, de fick bara öppna och visa att de fanns. Det var det färdiga. Ja. Det är ju väldigt märkligt allting det här. Alltså, det verkar som att det byggs upp. Alltså. Det liksom trappas upp. Så här för någonting som ska komma. Ja, det här med den här gröna energinsatsningen det kommer vi bli sittande med i det hela. Ja, det vet jag inte. Ja, men det kanske vi inte behöver bli, eller det går kanske att göra någonting annat med dem. Det är inte omöjligt naturligtvis. Men det ska nog. Ja. Vi får se. Men det verkar väldigt noga planerat allt det här, för han hade ju en meritlista Patrik där som inte var så där jätte, det var nästan lite skrivförvarning på hela grejen alltså. Tänker jag så här. Ja, vad konstigt. Ja, mycket märkligt. Och har man sett alltså knarklokalen ägs av LO och Svenskt Näringsliv i Svenska Dagbladet. Och det här är inte vem som helst alltså som figurerar i den här texten då, utan det är nämligen den tidigare styrelseledamoten på Försvarets rationaliseringsinstitut, Anitra Sten, sedermera då, bättre eller sämre hälft i Göran Persson vet jag inte, men i alla fall, systembolagsledare höll jag på att säga, men, eller vad man ska kalla det för. Ja, det var ju också. Man kan väl säga att hon har gått från alkoholförsäljning till knarkdistribution. Ja, men hon hade en längre historia. Hon hade gammalt yrke, så här. Hon har ett jävla yrke, faktiskt. På den tiden, på hon lär ska ha kallats för skinnsoffan, förstår du? Anitra Sten där, i gement av de höga tjänstemännen. Alltså. Det ryktades att hon var, om inte promiskuös, så var hon i alla fall, ja... Hon gillar att ligga i soffan. Ja, precis. Ja, jag vet inte. Det ska inte. Eller utgöra soffa kanske, jag vet inte. Ja. Men inget fel med det, det är en trevlig sysselsättning. Ja, men alltså, så var det visst alltså. Men i alla fall, så, inte på statliga myndigheter kanske, men... Ah, det finns ju ställen det är mindre lämpligt att utöva sådana här aktiviteter på. Så ibland är det mer lämpligt än annars alltså. Mm, absolut, definitivt. Ja. Och nu har de hamnat i blåsväder då, eller Anitra då, för hon är då högst ansvarig då,
som styrelseordförande för svensk näringslivs gemensamma försäkringsbolag AFA. Och hon är styrelseordförande där. Och nu har man hyrt ut då lokaler till ja, kurdiska rävens gäng liksom. Så det bidde. Ja, det bidde mer än inte. Du, känns inte den här kurdiska räven lite så här stingoperationsbetonad? Något. Jag bara funderar på honom ens i en faktisk fysisk person där alltså. Och det här med att göra guldringar som man går omkring med och visar att man är... Är inte det lite likt det där med att ha en skinnväst? Om man ska vara yrkeskriminell så är det inte... Underrättelsetjänsterna, de ser inte ut som James Bond liksom. Nej, så är det. Nej. Underrättelsetjänsterna, de går inte runt med en skinnväst. Det står underrättelsetjänsten Stockholm på den. Det gör hon telefonlur i mitten. Så... Nej, det gör de inte. Nej. Men andra yrkeskriminella ska vi tro på och gör det alltså. Mm. Ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, jag vet inte heller. En annan sak man kan väl säga också när det gäller MC-klubbar och sånt där. Antingen är ju polisen helt värdelös. Eller så är MC-klubbarna inte så olagliga som det sägs. Eller så är de skitsmarta och polisen som sagt var helt jävla... Ja, lite så va. Och det hade varit jävligt bra om även poliserna förstod det. Mm. Men det måste de göra. Fan, de har märkt. Ja. Jag vet inte. Och man har nog misstänkt att det här företaget har varit en logistikhubb för Foxtrot-nätverket alltså. Och... Men de hade en annan hubb nere i Strängnäs också. Ja, ja, visst. Amen. Mycket hubbar här så. Ja, ja. I knarkriket i norr. Mm. Uh-huh. Ja, men eller hur? Ja, ja. Det kan visa sig att det är en hel jävla världshubb. För... Ja, man vet ju inte. Faktiskt. Världshubb kan man knappast vara. Ja. Ja. Nu granskar justitieombudsmannen hanteringen av Swish-listan alltså. Och det är naturligtvis det åklagarmyndigheten i Sundsvall. Ja. Sundsvall, ja. Calcutta är man kallad. Mm. Ja, det vet man ju inte. Ja, och man vet att det är en följetong och kommer fortsätta vara en följetong i Sundsvall. Mm. Tänk att åklagarna var så dumma så de gjorde det med telefonnummer och allting. Ja. Kunde de inte förstå att det skulle kunna ha uppfattats som lite dåligt? Nej. Det kunde de inte räkna ut. Ja. Det är konstigt. Eller så kunde de ju det och så gjorde de det ändå. Ja. Kan det vara så jävligt? Ja. Men du, vet du en annan sak? Alltså, du vet ju det är en gammal käpphäst hos mig det där med... Ja, Skatteverket har kommit på att en tredjedel av restaurangerna i Jönköping har brister i enlighet med bestämmelserna då. Ja, hände det sen förra gången de kollade upp då? Alla var klara. Och det var typ 200 år sedan då. Hände det nu i veckan här som en tredjedel i plötsligt? Ja. Hur fan har det fungerat innan de kom på det då? Ja. Jag vet inte faktiskt. Oh, nej. Ja, du vet ju, vi har ju rest en del du och jag i det här landet. Jag har ju ibland beklagat mig över, jag tycker det är lite märkligt i alla fall, jag sagt att det går inte att få runt den sån här verksamhet liksom. Och det förutsätter ju då att ja, det blir liksom med myndighetens goda minne i den meningen. Och det fattar ju vem som helst liksom, att folk måste ändå äta och det finns det inget sånt överhuvudtaget, ja då lär ju skattemyndigheten åka ut själv alltså. Det blir ju så. Det blir ju så liksom. Ja. Och det innebär ju någonstans att i ett sånt system, då är ju vad man ska säga då i alla fall, då är ju myndigheten en form av politisk
institution alltså som följer något intresse, och vems intresse det är i stort då i det här samhället med det här systemet, det blir liksom rätt givet ändå då. Det finns ju alltid många intressen inblandade, men det finns alltid ett som är mest grundläggande. Och det har inte sällan med ekonomi att göra. Inte helt sällan, nej. Mm. Och när det gäller då restaurangbranschen så har det även en del med alkoholtillstånd. Ja, det är ju massa jävla tillstånd. Men det är hälsovårdsmyndigheten. Ja. Det, jag behöver inte tala om för det. Du har ju lite halvkort på det. Ja, vad konstigt alltså. Och... vi fick en lite rolig bild här på en sån här liten dom då, som sitter på taket på ett flygplan som ser bekant ut. Ja, det är nog Donalds. Du tror det? Ja, jag tror det är Donalds flygplan. Och som sagt, så det har en liten bubbla uppe på taket kan man väl säga. Faktiskt, ja. Och sen, han gjorde ju en annan rolig sak här i helgen, lille Donald. Han såg ju och viftade med en pärm när han höll tal. Ja. Och på den pärmen fanns det ett emblem. Ett sånt emblem som heter Joe Biden har. Det var långt tur. Advokater i bolagsstyrelse hindrar brottsutredningen. Det var det värsta, alltså. Vad fan? Ja. Det kunde man aldrig tro alltså. Det här insinuerar på något sätt att det finns oärliga advokater faktiskt. Ja, advokater eller kanske att reglerna... Ja, så. Exakt, ja. Man kanske använder reglerna till sin egen materiella fördel. Jag tror inte riktigt det var så reglerna var. Reglerna är faktiskt... Det är inte så de säger att reglerna ska vara. Men det är så reglerna alltid har skapats. För det vilka är det som har skapat reglerna? Är det någon som tror de har skapat ett andra fördel än sina egna? Nej, men nej. Hallå? Det är aldrig igen, det är inte skitsvåra resonemang. Nej. Är det inte. Och när vi ändå är inne på lätta resonemang, så ju mer utvecklade samhälle är det, så färre lagar har det. Idag har vi så mycket lagar, så inte ens ett helt mänskligt liv räcker på att läsa igenom hela jävla lagtexter. Men du har ändå ansvar och skyldighet att leva upp till de här, hålla det innan de är... Hallå? Världens banker går för högtryck nu. Sektorn väntas göra en samlad vinst på över 15 300 miljarder kronor under 2023. Ja, de senaste 18 månaderna har varit den bästa perioden för branschen sedan åtminstone 2007. 2007 var det krasch, sen kom det precis det efter. Så kommer Obama. Vi har kraschen och den... Och den var... Som vi varit inne på förut, jag är helt övertygad om att djupa staten hade gärna sett att det kraschade. Det gjorde det inte. Sen precis som du säger så kommer Obama. Och nu är vi där vi. Och nu har vi haft, vad blir det, 13, 16 år att titta på. Det hade ju ändå varit så att om det small där, det hade ju inte Obama, han hade ju kunnat användas till massor med saker då. Liksom. Ja. Så. Men nu vart det inte så. Utan det vart ingen krasch alltså. Nej. Och då började det här, världens värsta krigstjossan och hej och hå i det blå liksom. Och Fast and Furious och you name it alltså. Sen man kan säga att det gick fan in i turbo efter det. Och sen kommer Donald Trump och ställer upp spelplanen för att exponera vad det här är för någonting som har legat bakom det här hela tiden. Och sen kommer valet 2020. Och residenten träder in på scenen. Och exponerar på ett sätt som... Vi har aldrig sett en smake. Nej. Men det är 3 år av feta rödpiller alltså. Ja. I hela världens struktur. Och nu närmar vi oss kulmen. Nu går det inte längre.
Nej, det går det. Det tog alltså 16 år det här folkbildningsprojektet kan man säga då. Ja. Och då kan man säga så här, om motverkan av den djupa staten i det här uppenbart har tagit 16 år. Undrar om det var planerat en vecka innan eller om det var två? Ja, man hade kanske en tid också. Ja, typ. Ja. Mm. Lång helg, vet du. Ja, det kan vara det. Det kan ha varit det. Mm. Ja, och hur blev Strängnäs en hubb för gängets knark i Dagens Nyheter? Genom en stickoperation, men det kan inte säga rätt upp och ner. Det går inte. Men det är väl så. Om det är så då? Ja, om det är så då. Då är ju det svar. Mm. Ja. Mm. Och men, vad ska, blir man glad då? Alltså? Vill man ha det svaret då? Ja, det är en stingoperation. Mm. Ja, då får man... Ja, är det ett rimligt svar? Skulle det kunna vara så? Ja, det kan man börja ställa frågan. Ja, och sen det andra man får inse, om det nu är det då, om det är ett rimligt svar, det är om man går det att bevisa att det är det? Nej, det gör det inte. Mm. I så fall är det hemligt. Ja. Men det kommer ju andra sidan visa sig. Så. Ja. Stingoperationer visas i rättssalen att de har pågått. Du, det var konstigt, det här med USA och deras fartyg. Det är mycket lite konstigt med de här fartygen idag faktiskt, tycker jag. Jaha, vi återkommer till de här stora intervjuerna. Ja. Och nej, det har de ingen, jag menar, de firar 248 år då, US Navy och... Ja, jag vet inte vem, det är en republikan här som heter Corey Mills, där han filar detta på X och skickar bilder. Men problemet är ju att jag tror de har rysk båt på bilden. Och han var ju inte ensam om detta. Nej. Och hur flirar nu? Och jag vet inte hur man ska... Ja. Är de så jävla ignoranta? Eller är de tesagda? Det är väl bara egentligen det som är frågan. Mm. Och med den frågan ställt så det spelar ingen roll. Om de är så jävla korkade tillsagda. Det är optiken är vad den är. Mm. Man kan ju inte ha valda, folkvalda människor som sitter och firar US Navys födelsedag utan att veta vilka båtar man har ens. Ja, men det är ju lite tokigt. Ja, det är optiskt. Ja. Oh. Det är fan optiskt. Mm. Ja. Och den ska vi nu, han har ju delat massa klipp med såna här F-35. Han har ju då delat massa F-35 som skickar motmedel då. Mm. Och det, Donald Trump sa väl häromdagen då att eller den 12 i alla fall i torsdags, att de här två veckorna nu kommer att bli mycket speciella. Det kan vi nog tro, ja, för det är två veckor kvar på oktober. Och, Jag tar han faktiskt lite på orden. Jag gips har gjort ganska länge och det visar sig vara en bra metod. Ja. Faktiskt. Jaha, och... 68 skivor bröd om dagen, så Socialstyrelsen. Ja, en gång i tiden i alla fall. Ja. Vad kanske då de körde in nytt gäst i brödet? Jag vet inte, men jag vet det. Det var ju redan på 30-talet man hade genmanipulerat igen. Ja. Mm. Och alltså, nej, det var ju 16 värt från början då. Och sen var det 45 värt. Alltså, det finns inte i den här så alltså här långt över i kartan. Nej, alltså. Det finns inte energi nog i solen för att producera sånt bete här uppe. Mm. Vilket i förlängningen naturligtvis betyder att de människor som vars förfäder har bott här länge och bor där själva nu. Mm. Och de är ju inte så där direkt förberedda. Deras kropp är inte anpassade till just det käket. Mm. Och då blir vi konstigt. Alltså den här lågintensiva krigföringen som har varit i hela våra liv. Ja. Som de flesta inte ens är medvetna om. Nej. Via mat, via hudvårdsprodukter, via vattnet, via... Ruppet, de har fan inte missat någonting. Nej. Det är helt jävla säkert. Mm. Det är helt jävla säkert. Mm. Jaha.
Vad är medborgarskap? Bra fråga, faktiskt. Ja. Den förklaring jag hörde för innan jag började med detta, alltså, då var ju den officiella förklaringen till medborgare, det var ju det att det var de som bodde innanför stadsmuren då. Mm. Det var vad jag hade i skallen när jag började forska i de här sakerna. Det var man, hur jag hade uppfattat innan jag började kolla ordentligt. Mm. Och idag ser jag ju det mer som att ja, nej, de är nog med och börja för någonting, va? Ja. Det är nog lite mer så. Ja. Men sen det här med visst med medborgarskap och identitet och ID, det behövs väl? Mm. Ja, det tyckte det var jättetrevligt att leva i en värld där ingen behövde ha papper på vem de var och så, men jag tror inte det fungerar. Vi kommer att behöva sånt. Ja. Vad tror du om det här nya då med ett statligt ID-kort? Om vi nu ska ha ID-kort så är det bättre att staten har det än enskilda vinstmaximerande företag. Det är inte skitsvårt att förstå. Nej. Det är ungefär som det här med kraftproduktion, telekominfra, det är massa sådana här. ID-handlingar är en sån sak. Det ska inte privata vinst. Ja, det är fan bedrövligt att man måste tala om att det är så. Ja, det är konstigt faktiskt. Ja, alltså det, varje gång jag får säga sådana saker så känns det som att nu idiotförklarar jag en hel flock med människor. Mm. Ja. Men ja, behövs det så behövs det. Vad ska man säga? Ja. Vem sköt ner Dag Hammarskjöld ställer sig Jörgen Andersson retoriskt frågan 1961. Brittisk eller belgiska NATO-styrkor. Varför blev svensken ett hot mot världssamfundet? Ja. Svaret är ju den djupa staten. Frågan är egentligen bara om det var brittisk eller belgiska NATO-styrkor. Varför blir svensken hot mot världssamfundet? Det är en bättre fråga. Ja, han var väl inte riktigt fullt så entusiastisk som man tänkte sig då när det kom till imperialistiska globaliseringsintressen. Ja. Liksom. Kolonialism. Mm. Ja. Nej, han verkar ju faktiskt ha... Ja, men det verkar ha varit en råkryddagg. Ja, till stora delar i alla fall. Sen var det naturligtvis så att han var barn av sin tid, han också, men... Det också, han var dessutom människa och det med till fullkomlig, så är det ju. Men han var inte en av de sämsta på den tiden. Det visar sig av inte annat av hur det gick för. Ja, men lite så. Ja. Och Hamas är den part som Israel bekämpar. Och Hamas är den part som Israel skapat då kring Sykes-Picot och Balfour-deklarationen då. Varför är konflikten en tvådelad ekonomisk situation? Ja. Ja, det är väl alltid så när djupa staten inblandar här egentligen, va? Det är aldrig vad det ser ut egentligen. Nej, men så. Nej. Och så vitt det är känt så var väl Israel med och skapade Hamas? Så vitt det är känt så var det faktiskt så, ja. Mm. Faktiskt. Och sent 70-tal var det då. Det var sent, jag kommer till. Ja. Men så är det sagt, ja, de skapades mer eller mindre som de sågs i alla fall som konkurrens då i början till PLO, Yasser Arafat. Mm. Ett namn jag kommer ihåg från, ja, det måste vara 70-talet då. Man var liten, det var, ja, de höll på i Norge och det var fred i Mellanöstern och det var Yasser Arafat och det var en jävla massa sånt på 70-talet när man växte upp. Det var en jävla massa tjafs om det. Inget dock som jag var intresserad av. Eller nej. Men det visar ju hur mycket tjafs det var med tanke på att man var intresserad. Man kommer ihåg den idag. Ja, så kan man ju säga faktiskt. Så kan man säga. Hjärntvätten var ju inte... Ja, den var. Mm. Ja. Och... Sen ställer ju Olelius en lite intressant fråga till den svenska försvarsmakten, tycker jag. Ta den du och läs upp den. Okej, okay. Han skriver så här. Hej Försvarsmakten, jag har en liten fråga. Jag läste nyss om Försvarsmaktens uppdrag som jag förstod det. Och som jag förstod det, jag läste, så handlar uppdraget om att skydda Sveriges suveränitet och gränser och hjälpa till vid exempelvis naturkatastrofer. Och nu är även andra uppdrag på intåg där Försvarsmakten förväntas användas mot civilbefolkningen.
Min fråga är om Försvarsmaktens uppdrag även innefattar att skydda Sveriges befolkning i ett läge där det visar sig att den svenska demokratin hotas inifrån. Om så att säga befolkningens fri- och rättigheter hotas av en totalitär regering, riksdag, eller om exempelvis privata vinstmaximeringsintressen korrumperat regering, riksdag och myndigheter. Mm. Och Försvarsmakten svarar: hej Martin, tack för att du hör av dig. Vi besvarar meddelanden på vardagar klockan 08-16. Mm. Jävligt bra fråga. Ja, det kanske är värt att tänka på vad vi har för konstitutionell grund alltså. Mm. Och så, den är noll. Vi har ingen konstitution. Nej. Men vi har folksuveränitetsprincip. Folksuveränitetsprincipen, precis. Ja. Ja, och vi har det så bra här. Ja, det har vi. Och vi bara var i fri och sköta vårt. Ja, det kommer att bli jättebra. Jajamän, så är det. Du, det där brittiska hangarfartyget alltså. Mm. Och så hennes lillasyra, höll jag på att säga. Men... Ja, vi är två stycken alltså. Ja, ja. Mm. Så är det. Nej, jag vet fan alltså. Jag tycker det verkar konstigt. Ja, hade du inte tyckt det verkar konstigt så jag tyckte att det var konstigt. Mm. För det här är konstigt. Hon är i Göteborg. Mm. Det har vi fått lära oss. Queen Elizabeth. Mm. Och syrran är någon annanstans. Hon är hemma till en i Norrfolk. Som är en stor flottbas. Jag har vatten faktiskt. För helvete vad vi fick hålla flaggan. Där fick man stå standby hela tiden. Mm. I flankarna. Och hålla upp och ner. Och ner. Ja, när man gick in och ut. Mm. Men sen så har vi också en uppgift då på att hon som ligger i Göteborg. Mm. Samtidigt så är hon i Dubai tydligen. Ja, jag vet inte där hur det här är liksom. Ja, det där är jävla märkligt. Mm. En sak är säker, hon kan inte vara på två ställen samtidigt. Inte ens moderna båtarna. Hur jävla moderna de än är så. Ja. Det klarar de inte. Och jag vet inte riktigt vad jag ska säga om. Mm. Jag menar att det var en jävla märkligt det där. Ja. Mm. Konstigt. Och de religiösa som kallar sig för judar då på religiös grund börjar föra väsen. Ja, de gör ju det. De har ju aldrig varit riktigt roade av den där staten Israel. Aldrig någonsin, en enda gång faktiskt. Nej, faktiskt. Och det, jag talade om varför det var det förra myset. Mm. Enligt deras tro så blir det inget Israel innan Messias har kommit. Nej. Jesus var inte Messias, alltså finns det inget Israel. Nej. Enligt deras tro. That's it. Ja. Och som han säger, de får inte ens lov att försöka skaffa ett. Nej. Nej, det ska Gud fixa. Ja. Genom att skicka Messias. De får la se, de kanske säger, vi har hittat Messias, han heter Donat. Ja, precis. Alltså. Ja, vi får se. Men igen, som sagt, också, vem är mest jud och vem inte? Alltså det är det med artistiska judar. Lägg av! Mm. Det är helt omöjligt. Du kan inte vara artistisk jude. Du kan vara ateist och uppväxt i en judisk kultur, fine. Precis som du kan vara ateist och uppväxt i en muslimsk kultur. Det är inga problem. Nej. Men spring fan inte runt och säger att du är jude, muslim, kristen, buddhist, vad fan som helst. Och sen säger att du inte tror på religionen i fråga. Vad fan driver du med? Ja, det är så intellektuellt jävla hjärndött som man... nu är vi där igen liksom. Jag måste förklara det för folk. Så, ja, det känns som att jag precis idiotförklarar man. Ja. Det är nog bara säga som det är. Jaha, de har delat ett klipp på mig när jag har rätt. Ja. Ja, de lyckades hitta ett efter mycket letande. Mm. Ja, ja. Ja, vad fan ska man säga? Mm. Ja, det kan man säga. Det var bra. Mm. Ja, det är jättebra, det är. Mm. Som du sa i början, är det på slut med den här intellektuella soffan? Det är bara så alltså.
Scramble the Jets, ja. Scramble Eggs, 30 000 so far. Osprey. Flygövningar med sådana fartyg. Det har inte hänt så ofta för sånt här. Nej, det har ju inte det. Men nu händer det. Ja. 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 Konstigt här alltså. I september 20 infördes reglementet för CISA som är C, gällande cybervalfusk i förhållande till det reguljära militära ansvaret mot konstitutionen. Att låta valfusket ske för att kunna städa ur ordentligt. Ja. Men det är... Ja, men det skulle ju implicit innebära att då är det ju nästan säkert att det är planerat. Ja, nästan. Det var tur du sa nästan. Ja, men eller hur? Nudd på. Faktiskt alltså. Och har man konstaterat det så har man ju. Då är det ju som det är bara. Och med det betyder inte att man kan gå tillbaka och lägga sig på soffan. Det betyder att nu ska man jävla vara alert och vara med. Precis alltså. För annars är allt det som människor gör totalt på. Ja, så tar vi lite Foxy igen då. En 5000 kvadratmeter stor industrilokal i Tumba i Botkyrka söder om Stockholm totalförstördes under natten till söndagen då, eller mot söndagen, efter en misstänkt mordbrand alltså. Den 26 januari detonerade en sprängladdning på samma adress, till vilken en person som finns på den så kallade dödslistan kan kopplas. Ja. Fox. Det är det tredje räviga inlägget här nu. Ja. Det är full fart i grejen. Ja, men det är det, va? Det är det. Och, ja. Ja, sen har vi då Dagens Nyheter som grinar över det där att det är taskigt med ekonomin nu. Det regnar raketer. Det är tack vare att USAs regering är stängd och den fungerar alltid. Ja. Så det har blivit. Så vad händer då? Är titels otänkbart men allt mer rimligt, heter det inte allt rimligare. Ja. Allt rimligare scenario, skriver han i alla fall då, är att de mer disciplinerade demokraterna lockar över tillräckligt många republikaner för att få igenom sin kandidat, minoritetsledaren Hakeem Jeffries. Ja. Och lycka till med den. Ja, lycka till. Hur känns det, DM, att satsa på helt fel häst? Ja. Ja. Men å andra sidan så kan det ju vara så att det finns så in i helvete med expulsionsunderlag i kongressen. Det kan nog inte vara på något annat sätt. För det spelar ju egentligen ingen roll. De kan ju lyfta ur dem när de vill bara. Det gör ju ingen skillnad för någonting egentligen. Nej, det är en spelordningsfråga bara. Ja, exakt. Så. Det är så det blir. Och vilken ordning ska jag höja av, det vet de som har mer information om vad namn har. Ja. När raketerna regnar ner över Israel i alla fall, då är det bra om USA har en fungerande regering. Det är Ålunds geniala slutsats i alla fall. Ja. Och fine, visst. det går ju att säga emot alla. Bra, kanske, det är väl alltid bra med ett land där det fungerande för... Så blir det ju. Men Peter Wolodarski, han kör ju på själv också sin egen tidning här. Alltså, ja. Hamas står bakom ett av världens farliga fordon. Jag anser nog nästan att Sarkozy-dokumentet är farligare. Ja, nej. Ja. Jag tycker det är löjligt bara faktiskt. Ja, det är ordet som kommer för en. Alltså. Men det är bedrövligt, alltså. Det är taffligt, det är löjligt. Ja. Det är pinsamt det. Du,
De här jävla ekarna kommer upp här nu i tidningen. Ja, jag känner någon som jobbar på marinstaben här, inträffade då som, ja, vänligt men bestämt tackade nej till avverkning där alltså. Mm. Ja. Men det blev fint på Visingsö. Mm. Jag har faktiskt aldrig varit ute på Visingsö. Det sägs ju så. Ja, det sägs ju det. Men det, ja, jag vet inte vad man ska säga. Det, alltså, det finns där två saker man kan dra ifrån det här, tycker jag. Det dels då att tekniken springer ifrån även om den tänkta planerna ibland. Teknikutvecklingen. Mm. Och sen den andra som jag tycker är viktig, det är att 150 år senare så ger det fortfarande en signal i systemet. Mm. Då fungerar systemet, det kan man ju konstatera. På ett sätt. Säga. Ja. Ja. Faktiskt. Och... Mm. Och då får man tänka lite själv sen. Och Svenska Dagbladet reser till Colorado som har legaliserat magiska svampar. För de sägs ju hjälpa människor med depression, missbruk och posttraumatisk stress och så vidare. I ett halvt sekel har psykedeliska droger klassats som farliga. Håller synen på att förändras? Och det får man väl säga att en sån där artikel i Svenska Dagbladet är ju kanske... Ja. Man kan säga att det offentliga narrativet håller på att bryta samman. Det kan man säga. Det kan man säga, ja. Och nu ska inte jag sitta här och säga till folk liksom att fan käka svamp så är goda och glada. Men... Alltså man, det blir ju så här också. Om du som människa, som individ inte får lov att utforska ditt eget medvetande med av naturen erbjudna hjälpmedel. Hur fri är du? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man fan fråga. Om du inte får lov att utforska ditt eget medvetande, vilket de i och för sig aldrig kan. Det kan aldrig någon stoppa en från att göra faktiskt. Du behöver inte inga droger till det här. Du behöver bara kunna stilla den. Men ändå, alltså det, resonemanget är ju som det är. Är du en fri människa? Är det ett bra samhälle där någon förbjuder dig från utforskade affär? Mm. Hallå? Ja. Men sen var det ju... Och igen, så här, med det sagt då. Nej, jag säger inte att alla ska springa runt och käka svamp och knarka någon enda. Det är inte vad jag säger. Nej. Det är bäst att tillägga det för folk missförstår. Men det här är ju gammalt alltså, och stenristningar från Spanien indikerar att magiska svampar användes redan för 6000 år sedan. Ja. Du vet, på Island. Algeriet finns ännu äldre fynd alltså. Du vet, på Island. Jag har varit några gånger på kontakt, men den var alltid på östkanten. Mm. Då har de alltså utanför utkanten på Reykjavik en jättestor rondell. Mm. Och i den här rondellen varje höst det växer en jävla massa magiska svampar. Mm. Det kommer flyttfåglar varje år. Jaha, det är party. De landar där. Sen trippar de. De landar där, käkar svamp och håller på och trippar. Likadant den här jävla år. Jaha. Egentligen så man låsa in dem allihop jävla knackar. Ja. Och alla visar vid dem. Alla kör väldigt försiktigt den här säsongen helt enkelt. Ja. Mm. Och den här Diane Link Letter då, ung kalifornisk skådespelerska som avled när hon hoppar från sin lägenhet på sjätte våningen. Hon ligger ju till grund för det här med brigaden av LSD och såna här grejer och det. Mm. Ja. Man kan ju säga, alltså, ja, men så här, alltså, jag får sno Bill Hicks lite grann, han var en amerikansk stand-up-comedian. Han har en jävla bra kommentar till det. Mm. Alla har hört den här historien. Människa tog svamp eller psykedeliska droger, trodde de kunde flyga och hoppa upp från sjätte våningen. Och Bill Hicks kommentar till det är att, ja men det är ju underbart, vi är om en idiot. Om du nu tror att du ska flyga, kan flyga, börja testa från marken då vet jag, inte från sjätte våningen. Ja men vi förlorar en idiot som inte klarar, ja det var ju tråkigt så, men vad var det då? Ja. Men livet är ändå sånt, är du för dum så dör du. Ja, men lite så är det ju också. Alltså. Ja. Och men, vi kan inte, igen då, jag säger inte att folk ska hålla på och härja och med allt det, men vi kan heller inte ha ett samhälle där det finns några vassa hörn överhuvudtaget. Då får du lallande fåna till slut, det är bara att titta på det här landet. Mm, absolut, så är det. Så är det. Och det här är ju någonting som, ja,
nu håller vi att komma ur det här förtrycket då. Ja, och det har skett en enorm perspektivförändring alltså. Mm. Och då är frågan, blir det krig? Varför skulle det bli krig? Ja, varför skulle det bli krig? Mm. Ja. Det är ju den stora frågan. Ja. Det är Jarl Kull, men nej, det är sagt. Jarl Kull och Gunnar Björnstrand i Sommarnattens leende hemma hos Mademoiselle Armfelt, den yngre upplagan. Alltså. Mm. Eva Dahlbäck i den huvudrollen. Ja. Och du är för jävligt att komma ihåg namn. Jarl Kull kommer ihåg, de andra kommer ihåg. Mm, han var greve Malcolm. Ja. Ja. Jaha, vad ska vi säga om det där då? Ja, vi kan ju säga, det är anledningen till att vi säger så här nu, det är ju för att Svenska Dagbladet då har en artikel om den farligaste perioden som kan skapa världskrig. Mm. Och jag vet inte, vi har sagt det förut, kan säga det en gång till. Det här, allting vi ser och hör nu kommer att leda fram till ett kärnvapenkrig. Ja. Ett hot. Inte blir inget krig, som sagt, om det ska mullras upp till folk står på tog. Ja. Och sen är det fan lite orättvist, för du delar ett inlägg här från Leading Report, en skärmdump från Twitter. Ja. Ja, det gjorde jag också, men Facebook tog bort min. Ja, men det är ju... Du har min kvar. Ja. Ja. Jävla orättvist. Mm. Ja, jag är kränkt. Ja, det är bra. Det ska det vara. Men den är bra, den här i alla fall, det står liksom breaking. Och Department of Defense consultant says that the United States Space Force has proof that the 2020 election was stolen. Det säger hon halper med, va? Ja. But that the information was withheld in order to avoid the outbreak of civil war. Ja. Mm. Och vad är det för någonting som man säger där för någonting? Det är det jag har försökt beskriva då länge. Och återkommande säger så här, om man inte vet vad den djupa staten består av, då blir det ju en jätteobehaglig överraskning när det dyker upp sådana som man hade räknat med var på den sida man själv är, och så är det på andra sidan, och det kanske är oändligt mycket större om man hade aldrig gjort som man hade gjort, man hade förstått det tidigare. Det är så dags att upptäcka det då. Ja, det är ju som du säger, att de som spelar på fel sida brukar inte tala om det. De springer sällan runt med en skylt på halsen. Det är bara i kriminella sammanhang i Sverige som man har det på ryggen liksom. Ja, men då har man kriminella kläder på sig. Ja. Så alla förstår att man är kriminell. Ja. Mm. Och man kan väl säga, vilka är det då som vill ha ett inbördeskrig? Ja. Ja, vilka kan det vara? Kan det finnas? Finns det en djupstat där? Nej, jag vet inte. När man kommer hela tiden. Jaha. Hamas grundades alltså december 87, strax efter utbrottet av den första palestinska intifadan. Bara 4 år innan Sovjetunionen rasade ihop. Mm, just precis, ja. Mm. Ligger i tiden det där? Det gör ju det. Mm. Ja. Och sen har vi Karelin. Ja. Ja, vilken gubbe alltså. Det är. Ja. Alltså jag är sällan imponerad. Jag har aldrig varit intresserad. Men den jäveln alltså. Ja, vilken jävla typ ja. Alltså. Ja. Det vill man inte bli arg på en och en närheten. Och det är ju precis som han Joe Rogan som han såg också. Det går inte ens att springa ifrån den jäveln. Han är ju snabbare än också. Han är värre än en björn ju. Ja, det är jävligt speciellt alltså. Mm. Ja, jävlar. Och så alltså när han går upp och ställer sig på nacken. Ja. Och går framåt i promenadtakt på axlarna. Men alltså första gången jag såg det bara, nej. Det måste vara en deepfake. Men så här, fan, alltså ingen deepfake då. Ja, alltså jag tror. Ja, vi tar lite. Ja, det ser man alltså vad den mänskliga kroppen kan ika på. Ja. Och en annan sak jag tyckte var intressant också när jag såg den här. Det var ju det är några minuter lång om hans liv.
Det var ju naturligtvis mycket brottarbilder då när han kastade runt folk. Det var helvete vad han kastade runt Thomas. Ja, men han tävlar i sambo också och stod sparkade där. Så vi, men det kunde man ha räknat ut liksom att han är vig som en jävla katt. Alltså, så ja, ja, men jag menar just det. Jag tyckte det var en väldigt fokus på just att han kastade runt svenske Thomas. Den här filmen. Det var mycket Thomas som blev kastad. Ja, det kan ha varit en slump. Jag kanske Ja, på tal om Thomas i alla fall, så Thomas Olsson, advokat, anser att åtgärderna kommer att kunna användas mot andra än gängkriminella, och Sverige är på väg att bli en auktoritär stat alltså. Ja, han skriver till och med att det utgör ett embryo till en auktoritär stat det här som är nu, och jag är väl av åsikten att embryostadiet har nog passerats för länge sedan. Ja, faktiskt alltså. Men däremot så kanske vi har en bryo till en advokat som ställer sig upp här. Vi får se. Mm. Ja, han har ju varit lite åt det hållet faktiskt under många år. Okej, det förvånar mig. Det är ju nummer två i så fall. Vi hade ju han häromdagen, han, vad heter han, Bosse. Ja. Bosse. Det finns några stycken till sådär. Men... Ja, det måste finnas. Ja. Nu är det väl läge för dem att börja skjuta fram, antar jag. Ja. Och Douglas McGregor, han anser att Iran hade liksom ingen roll i att slå igång det där, och man måste förstå vad Qatar är för någonting, och Qatars pengar i förhållande till Hamas och inte Iran alltså. Och sen är det dessutom så att Qatar betalar för Turkiet. Jag tänker alltså, det kommer in i bilden igen. Ja, hur kan det gå för NATO? Det kan gå som det ska. Det kan det de göra. De ska väck. Det kan det. Ja, men eller hur? Ja, faktiskt alltså. Svårt att skilja på sant och falskt, tro inte på allt alltså. Ja, när det kommer sådana artiklar i Romney eller? Ja. Ja, då kommer det ju sådana artiklar i Romney, vad ska man säga? Ja. Ja, jag håller med. Tro inte på allt, absolut inte på allt du tänker, det är sämst du kan göra. Man tror på vad andra tänker utan att tänka själv. Det blir sällan bra. Ja. Och Michael Ray Khoury där, han tycker att det är vi lite västliga här i Sverige. När den svenska regeringen erkänner Palestina under tiden som Ericsson och Telia och ABB gör affärer med Iran. Ja. Ja. Vi ska inte klaga på optiken. Mm. Och han skriver också, let's take it back to 1933. I'm sure we'll find out who the real Nazis are. Han låter ju nästan som Stalin. Ja, nästan faktiskt. Jag vet inte. Som sagt, ny legitimation där. Ja, men det kan ju vara en del av en större grej. Hur kan, till exempel, tror jag inte det är någon bra idé att enskilda vinstmaximeringsintressen har hand om hela betalningsinfrastrukturen, tror jag är värdelöst alltså. Ja, tror jag. Ja. Men jag har ju inga bevis för det alltså. Nej, fan, det var inte jag. Jag har inte fått skriftligt av någon hög militär eller någon annan sådär liksom. Nej. Eller så har du det, men du visar inte brevet till det. Man vet ju aldrig. Ja. Det enda man vet är att andra kan ljuga. Hur vet man det? För man kan det själv. Ja. Sen har vi cirkulär ekonomi. Ja. Ja, det kan man säga. Ja. Det kan man bara säga. Saab tar miljardorder ska leverera till BAE Systems Hägglunds. Ja. Då ska de ju det. Då ska de ju det, ja. Och sen hade vi också, det var lite på förslag här nu, att pensionsmyndigheterna skulle få placera i krigsindustrin, va? Jo. Eller så här, ja, det var det. Ja, det är svensk moral i ett nötskott av ett igen, vi kan inte klaga på optiken. Nej, just det. Och sen var det ju det där med den här, vad hette den där som hade hand om Sveriges Radio, den förvaltningsstiftelsen, vad hette den någonting? Ja, jag vet inte. Ja. Stiftelse. Men jag förstod aldrig riktigt där, så jag undrar liksom, åt en vän naturligtvis sådär. Ja. Men de här, den där stiftelsen, den innehåller
någon form av tillgång. Vad är det för tillgång? Är det reda pengar bara som ligger i en kassakista någonstans? Eller är det, sitter de på ett och nollor i en bank? Eller är det kanske är det aktier, värdepapper och såna grejer? Men jag vet inte, det spelar egentligen någon roll vad, vilket av de här tre tillgångsslagen, om du ska kalla det för tillgångsslag då, men, för det är ju samma sak. Liksom. Men ändå, spelar det någon roll då ur ett maktperspektiv för att och, ja, för det står väl att det är, ja, vem du nu är som äger och styr och kontrollerar. Men jag vet inte, om det är aktier så finns väl de på en marknad, gör de inte det då? Nej, men om någon stänger marknaden, går det lätt att sälja de där aktierna då? Då blir det ju körigt. Har de telefonnummer till alla som vill köpa sådana där då? Eller, hur gör man? Svårt att tro. Ja. Ja. Så många men, frågor. Så man blir så jävla trött på de här som ska liksom hitta hålen i resonemanget utan att fatta problemet liksom. Tillväxtproblem. Ja. Eller inte vad jag säger, tillväxtkrav menar jag. Ja, tillväxtkrav och tillväxtkrav. Sveriges största dickpick däremot, han är i action nu för att arrangera sin sorti nämligen här. Ja. Äntligen. Ja. Ja, hans sorti har jag väntat länge på. Det ska bli intressant att beskåda det. Mm. Ja, det är mycket speciellt alltså. Ja. Och gamle... Ja, Han skriver ju här 20 000 British troops to be deployed across northern Europe. Mm. Undrar hur många av dem som hamnar i Sverige? Ja, det kan man fråga sig. Mm, det kan. För Sverige ligger väl i norra Europa om inte jag... Ja, så har jag tolkat i alla fall. Ja, så har jag också tolkat. Jag har inga bevis i och för sig. Allt som ligger liksom söder om oss, det ligger söder om oss helt enkelt. Mm. Mm. Det är därför vi ligger norrut. Mm. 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 Ja, ja. Ja. Och som sagt, Obama, Hillary, Soros, Open Society Global och då trendar Lundin i Sverige på Twitter. Mm. Men det är svårt, det är svårt. Nu är det fan krångligt att få ihop det. Ja, eller hur alltså. Ja. Och oj. Ja. Det där med den här Nebensa som meddelar slutet på mottagen från Ukraina och deras väpnade styrkor och början på den ryska offensiven. De har alltså börjat göra en kittel här nu. Och, eller nu har de inte börjat, men de är säkert klara. Det går, ja, det är exakt så. Ja, det kan till och med vara för några månader sedan. Ja. Ryska trupper har redan gått över till aktiva stridsoperationer längs nästan hela frontlinjen. I flera dagar har det här ägt rum, så... Och därmed kan den så kallade ukrainska motoffensiven anses avslutad. Och ja, vad ska jag säga? Vem skapade Hamas med vilket syfte alltså? Ja, det är ju det här hela tiden. Det går ju bara i varandra här nu. Så. Mm. Men som sagt, det här går ju inte för dem att ge sig ut på några såna här jävla expeditioner. Då får de hela Mellanöstern emot sig. Mm. Och USA har ju liksom inget... Vad ska de göra då? De har ju inte så mycket cred där nere. Det har de inte. Nej. Det är inte. Nej. Inte det mest populära landet i den här regionen. Ja. Och... Ja. Ja, krigslagar i Omni om någon gäller mellan Israel och Hamas. Mm. Alltså krigslagar är väl, vad ska jag säga, krigslagar är nog ett av de mer paradoxala ord. Är det krig finns det inga lagar, det är själva definitionen av krig, det är lagar. Krigslagar finns enbart för att vinnaren ska kunna rättfärdiga och döma motståndare eller förlorare. Ja, man kan ju säga så här att hur många vinnare har dömts för krigsbrott? Ja, försvinnande fort. Mm, det är ju så alltså. Ja, det är ju faktiskt så. Ja. Och dessutom, om det nu är så fint att det går att skriva krigslagar. Mm. Man får inte bara skriva, ni får bara kriga mellan, på tisdagar mellan 5 och 6. Eller kanske inte alls. Eller? Ja.
Ja, och Donald Trump, han verkar ju hålla med de religiösa judarna. Det gör jag med. Lustigt nog så hans dotter. Ja. Hur fan hon är gift med en väldigt religiös jude. Ja. Mm. Hon har själv konverterat också. Hur fan konverterar man liksom? Ja, vad fan är det en religion så är det bara att tro, antar jag. Det är väl det jag vet inte, jag har ingen aning. Alltså. Det är det med religioner det fungerar. Det är det. Mm. Men religion är väl per definition troende. Det är ju inte vetande. Nej. Och om det bara är tro så man kan hindra mig för något. Jag kan också tro på judar. Finns det en sån här institutionell struktur som ska bestämma att nu är du rätt trogen här då? Du kan. Ju faktiskt det. För den strukturen försökte ju faktiskt sparka ut annars juden Kolomosk. Mm. Men det var inte dit du ville. Nej. Åh, nej, igen alltså. Det, tankegodset är så jävla poröst och fluffigt så det går bara hända i svenska skallar det här snart. Ja. Och det här med kriget mot terrorismen. Abstrakta substantiv alltså. Ja. Egentligen, det är som du brukar säga, det är svårare än man tror att vinna. För sådana krig och så är det naturligtvis. Men på ett sätt är det lättare också än man tror. Det är bara att ta bort ordet. Om inte ordet finns längre så kan du inte föra krig mot det. Nej. Ja, faktiskt. Ja. Hur man använder det. Militär ska kunna använda våld mot civila alltså. Ja. Mm. Ja, nu är vi där. På morgonsvensk. Ja. Faktiskt. Välkommen till din sköna nya värld. Mm. Och jag vet inte, men så länge jag har på och du länge naturligtvis så, i 10 år så har jag förstått om att det här kommer att leda till ett mer repressivt samhälle. Ja. Mm. Nu är vi där. Ja. Men med det sagt så jag är inte så pessimistisk som jag var för 10 år sedan. Faktum är att jag välkomnar det som kommer. Mm. Och men med som det sagt, sagt det är att stå med Israel i någon egentligt riktig mening, det handlar alltså om att stå med de religiösa, för judendomen är religion alltså. Ja, det är min slutsats. Det är bara så alltså. Mm. Faktiskt. Ja. Fördelen med ord och språk är att de är logiska. Ja. Du kan säga en fyrkantig cirkel, men alla förstår att när det finns inte. Nej. Du går att säga det, men det finns inte. Nej. Alla förstår det. Mm. Så är det. Och silversurfaren, han finns inte heller, men han finns på bilden då på min sida. Han finns. Han finns mer än många andra. Ja. Jag tror han är mer verkligen. Ja, men han är. Ja, det är bra skit. Ja. Norin Rad. Ja, filosofiska serien. Ja. En fin symbol för personlig utveckling. Ja, det håller jag med om faktiskt. Mm. Det måste jag säga. Mm. Jaha, vad ska vi... Den där behöver vi kanske ta. Tor Modén tänkte jag sådär. Han är lite sådär pompös. Han var alltid grosshandlare i filmen. Jag älskar de där filmerna faktiskt. Ja. Ja, jag känner igen ansiktet. Man såg de gamla svartvita filmerna. Ja. Matinéfilmer och sånt körde de. Ja, visst. Alltså, han Åke Söderblom. Han var alltid liten och hade Stockholms slang liksom sådär. Ja, det var mycket sån här riktig sån Söderkiss. Ja, han lilla där alltså. Mm. Ja, jag tyckte de var för jävla roliga. Ja, jag gillar dem. Alltså. Åsa-Nisse-filmerna gillade också. Ja. Och du, på tal om filmer, fan det var lite roligt, jag kollade Netflix igår. Mm. Då visade sig att de 3 första Jönsson-filmerna har kommit upp med engelsk text. Mm. Och grejen är att jag sökte för det är max en månad sedan, och då fanns de inte. Nej. Inte de tidigaste, nu finns de. Så jag och min kära fru, vi kollade på den Jönsson-ligan och Dynamit-Harry igår. Det är den. Och nu finns det med engelsk text också. Ja.
Man kan väl säga att jag såg säkert den filmen när den kom då för vad är det, 30 år sedan minst. Och så. Men jag kan säga att jag såg den med helt andra ögon idag. Och den är fortfarande, det är ingen dålig film. Ja, ja men jag tycker nog att Jönsson ligger med Malåkra är den som är bäst. Den var med också tror jag. Det var tre stycken. Så kollade de andra två. Och för Wallenberg har ju haft hotell på Malåkra i alla fall. Sådär så att tänka sig. Ja. Men det var nog helt oavlyst. Ja, för fan alltså. Faktiskt. Och det fanns inga kameror här. Så är det. Ja. Jaha, och som sagt, den iranske presidenten träffade rabbinerna i det antisionistiska judiska samfundet. Raisi sa vid mötet, vi har inga problem med judendomen, vårt problem är sionismen. Han sa att sionister är ett problem för judar och muslimer. Och sionism är inte judendom. Och rabbinerna höll med. Ja, antisionism är inte antisemitism. Sionister är inte judar per definition. Jag kan vara, nej. Det kan de vara, kanske. Nej, det kan de inte. Religionen säger stopp helt enkelt. Ja, just det, så är det. Man kan inte vara sionist. Det är helt fel. Ja, rätt, så är det. Okay. Just det. Mm. Så det är ju lite roligt, de är alltså religiöst överens, trots att de har olika religioner. Men det är inga problem. Det är något politiskt där. Ja, någonting. Det är precis som någon jävla slags politik har snirklats in och antagit formen av en religion på något sätt. Så. Du, nu ska gängvåldet upp i EU-parlamentet nästa vecka. Ja, det svenska gängvåldet. Ja. Ja. Och vet du vad sen då? Sen kom det upp en sån här konstig bild alltså, med den här, det är ett blad på en vänstersnurra på Ja, just det. Ja. Vänstersnurran på Olympic. Ja, det är väldigt vad de här propellerna är i ropet nu alltså. Ja, det är så snurrigt så. Mm. Och den var ju redig trasig. Det är ju helt glad borta på den. Ja. Ja, visst. De här styrbordspropellerna var det bara lite hackig och så med alla bladen satt ju kvar i alla fall. Men vänster verkar ju helt kört. Mm. Riktigt alltså. Ja, konstigt. Man kan nog konstatera att Olympic behövde nya propellrar i alla fall. Ja, men sådär alltså. Styrbord och bakbordspropellrar. Jag vet inte om centrumpropellrar. Någon. Och nu kommer den här bilden på styrbordsnurran där alltså. Ja, kommer den. Faktiskt. Ja, väldigt konstigt allt det här. Ja. Jättekonstigt. Sargon de Basso hette han förresten. Ja, just det. Alltså, precis alltså. Ära någon som ära ska faktiskt. Ja, det här med Folke Bernadotte-akademin, en svensk myndighet alltså. Ja, det är alltså en myndighet och den heter Folke Bernadotte-akademin. Ja, och den arbetar då med internationella fredsinsatser och utvecklingsarbete. Vi är så förvånade. Mm. Myndigheten bedriver utbildning, forskning och metodutveckling för att stödja freds- och statsbyggande i konflikt- och postkonfliktländer. Vi kan ju bara konstatera att en snabb titt i omvärlden att det verkar ha gått så där. Men det är ju svårt att säga för vi vet ju inte hur det har sett ut utan deras insats. Mm. Nej. Men det är som liksom Maggot så häromdagen när det gäller Palestina där att ja, hon godkände ju Palestina för att vi skulle ju framstå som ett gott exempel och ledande exempel och här och så där. Men effekten blev tvärtom. Mm. Ja, och jag tänkte för mig själv att fan det var ju otumag. Vi hoppas att det inte blir så ofta när svenskarna har lagt sig i med sin goda välvilja att det blir precis tvärtom hela tiden. Mm. Det får vi verkligen hoppas att det inte har varit så genom historien. Det hade varit otumag. Ja, markant ökning av covidfall, sjukhus i stabsläge, guess. Var det någonstans då? Sundsvall? Nämen! Ja. Det är tecken på att de har sprungit och vaccinerat sig i så fall. Ja, jag vet inte. Nej, det gör inte jag heller. För det är stort hos allt i media. Och de kan skriva vad de vill. Ja. Det enda man vet är det som står i media. Vill man veta mer så får man bege sig till sjukhuset i Sundsvall och titta. Mm.
Men de kanske spelar på. Ja. Som sagt. Ja. Har du en som, ja, ja. Men du har en som kommenterar här. Den Mikaela Eideflykt. Uh-huh. Pratade med en kvinna som egentligen skulle få sjätte sprutan i fredags. Hon mådde extremt dåligt och enorm smärta i kroppen, mest i ben och armar. Innan vaccet hade hon mått väldigt bra. Jag vet att det stämmer. Hon bestämde sig för att inte ta någon mer och insett att hon blev sjuk efter vaccineringen. När vi pratade. Hon har kommit flera gånger. Säg någon. Ja, ja. Åh, nej, det är som det var sagt från början. Det var ett stort IQ-test och... Mm. Det var inte många som... Det blev sådär alltså. Mm. Ja. Jaha. Och sen kommer du och jag. Ja, då har vi gått vägen då. Ja. Faktiskt. Det känns ju skönt. Det känns jävla bra för i vanlig ordning så börjar det bli bra och pinken nu. Det nu. Ja. Naturligtvis. Mm. Men kära ni. Ni ska ha det största av tack. Fantastiskt. Nu är det ny vecka. Nu är det högtryck skulle man kunna säga. Mm. Trots att det har stannat. Ja. Ja. Och jag tror jag ska gå och lägga mig vila en stund. Jag har varit uppe rätt lång tid nu. Men det var väldigt tidig morgon. Sådär så att. Ja. Det kan väl säga som så också att du har varit hos tandläkaren faktiskt. Ja. Folk undrar varför du har... Varför jag sitter och grinser. Jag har gjort det här med munnen några gånger. Så. Ja, det är därför... Bra liksom, gjort koll faktiskt. Ja, ja, jag tänkte ställa in det, men sen så blev det glad i alla fall. När Conny var pigg. Så då körde vi. Så är det. Skyll på mig. Ja, det gör jag. Det är det som är det bästa med dig. Ja. Det är fritt. Faktiskt. Det är bara att köra. Men det, ja, svinhuggor igen. Ja. Så är det. Har det så jävligt nu måndag kvällen, så hörs vi senast onsdag. Puss på er. Tack allihopa. Allihop. Ja, puss. Tja. Hej.